Det värsta med vintertid och ändra om klockan, medicineringen stämmer inte. Och just nu så kan jag inte få upp ögonlocken och försöka hitta en kaffemugg som Anders har hällt upp åt mig. Känner jag bara att jag har den i näven så kan jag ju dricka, men det är lite komplicerat. Det är jävligt stökigt. Något stökigt. Och det är jättejobbigt när man inte får upp ögonlocken så man kan se. Och som du sa innan, ja, det är mycket skit man slipper se. Ja. Och det kan jag hålla med om. Ja, ja, nej. Det var ett internt skämt. Mm. Så... ja, man blir så här. Och ibland så håller bara min medicinering ungefär cirka 5 timmar, ibland mindre. Och ibland klarar jag mina 6 timmar som jag har fördelat på ett dygn. 8, 2, 8, men tyvärr idag så räckte inte. För nu efter sommartiden så är ju klockan snart 8. Vad jag tror att klockan är. Ja. Och jag är van att äta mediciner klockan 8, 2, 8. Men... klockan bara strax innan 7. Så det är fel åt helvete. Ja, det blir fel för mig. Och då blir jag sån här. Och det är som jag försöker förklara. Jag styr inte mina muskler. Nej. Men. Shit happens. Det är bara att acceptera. Som läget är. Denna veckan kommer jag få. Både bli trött och skakig. Antagligen. Ja, det kommer fela hela veckan för mig. Mm. Med medicinering. Tyvärr. Men. Jag får stå ut med det tills jag har vant mig vid den nya tiden. Det är nog lättare att vända om till sommartid, för då får jag sova en timme längre. Och då är det lättare att vänja sig. Ja. Så det finns fördelar och nackdelar med allt. Jo, vi tjatar färdigt nu, för nu är vi uppe på 2-3 minuter. Ja. Eller? Ja, det spelar ingen roll. Du kan stänga av när du vill.